Idag ska vi titta lite på Andersson VRG 1.0, ett par virtual reality-glasögon från Andersson. För att använda sådana så behöver man ju en smartphone. Den här passar de flesta smartphones, mellan 4,7 till 6 tum. Och det man möts av är själva glasögonen. Liten putsduk, skumgummilist och en liten manual på svenska och på engelska. Här verkar det vara en lucka för augmented reality. Öppna och stäng. Vänder vi på det så har vi skyddsplast på linserna. Plocka bort det. Sedan är det även värderat här för dels för komfort men även för att inte släppa in ljuset. Man kan ställa in huvudbandet via öppna och stäng de här kardborrebanden. Och på ovansidan ser man även reglage för justering av linserna. Både upp och ner, vänster och höger. Och hur man gör då, det är en liten lucka på sidan. Vi öppnar upp den. Så tar jag upp min telefon här. Jag har redan förberett att ladda ner en app som vi ska titta på. Eller som jag ska titta på. Och på den här, ja, vad ska man kalla den här biten, så finns det en mekanism här som gör att man kan klämma fast sin telefon. Och den här skumgummilisten är tydligen, men det ska vara att man ska kunna sätta fast det här i för att inte knapparna ska vara intryckta. Så vi testar här. Lägger in den. Jag tar och skippar den här gången. Jag kör igång min VR-film här i. Skjuter in den här. Så där får man ställa in skärpan så att det passar sig själv. Och sen är det bara att kolla runt.